Där spelas nya säsongen av Farmen in, efter dödsfallet. Det var förra sommaren som underhållningsprogrammet Farmen skakades av ett tragiskt dödsfall på gården. Nu kan programmets frontperson Vincent bekräfta vart programmet spelas in i sommar. Farmen är TV4:s omåttligt populära underhållningsprogram där deltagarna testar på att leva som bönder på 1800-talet samtidigt som de ställs mot varandra i flera olika tävlingar. Deltagarna tävlar om titeln Årets farmare och en vinstsumma på 500 000 kronor. TV-programmet spelas in på gården Norra Brandstorp i Vaggeryds kommun i Småland, där deltagarna lever i flera veckor utan tillgång till varken el eller vatten. Där spelas nya säsongen av Farmen in, efter det tragiska dödsfallet. Det var i januari tidigare i år som beskedet att ägaren av gården som Farmen spelas in på tragiskt avled under förra sommarens inspelning av programmet. Sommarens inspelning av Farmen 2024 är i full gång, men efter dödsfallet på gården förra sommaren var det oklart om det skulle komma att bli en ny inspelningsplats i år. Den folkkäre Vincent, som är en av frontpersonerna för Farmen och experter i programmet, meddelar nu för Hänt att inspelningsplatsen för den nya säsongen är densamma som de tidigare, trots dödsfallet på gården. Vi är i Skillingaryd i år också. Tycker att det känns bra så långt, skriver han i ett meddelande. Men om programmet kommer fortsätta att spelas in på gården i Skillingaryd framöver är ännu oklart. Det var nämligen som så att inspelningsplatsen sommaren 2023 var säkrad sedan tidigare, men vart det kommer spelas in nästa år får framtiden utvisa. Anna Brolin programleder Farmen 2024. Anna Brolin är en folkkär programledare på TV4 och hon har under de senaste 3 säsongerna programlett Farmen. Men inför sommarens inspelning var det länge oklart om hon skulle komma att göra ytterligare en säsong av programmet. Tidigare under våren var Anna nämligen väldigt kryptisk i sina svar om framtiden i Farmen. I sommar så har jag något på gång, något jag inte får säga riktigt än, sa Anna och fortsatte. Det kan absolut bli mera Farmen. Jag kan inte säga mer än så. Men i början på juni kunde Anna gladeligen meddela i sändningen av Efter 5 att hon skulle återvända till gården i Småland och programleda Farmen. Det är min sista sändning denna vårtermin, sen går jag på ett sommarjobb. Jag ska tillbaka till Farmen. Ska bli spännande att se vilket gäng vi har framför oss, sa hon i sändningen av Efter 5.